Varmt välkomna denna morgon och hoppas du haft en bra start. Det har ju varit, det är den 5 december och vi är i slutspurten nu mina vänner. Idag ska vi prata om ett gött ämne som värmer hjärtat på många och jag hoppas att du gör så att du har någonting gott att dricka i handen. Att du har taggat och delat eventet. För jag vet att det är väldigt många som behöver höra det här. Jag vill också bara börja med, eftersom vi kör live här på LinkedIn, så vill jag dubbelkolla att tekniken är med oss. Så ni kan väl ta och göra lite reaktioner. Så ser vi att allting funkar. Någon tumme upp eller någonting som känns rätt för stunden. Men det är helt underbart. Och jag vill bara säga gott att se er allihopa. Jag ser bara små fina profilbilder. Men ni är så vackra så att det gör dagen det också. Bra! Kom ihåg nu också att varje gång vi kör de här grejerna så avslutar vi alltid med en speed date meeting session. Där du har en möjlighet att göra lite nykundsmöten kan vi kalla det. Eller bara skapa nya kontakter. En av mina ambitioner här på LinkedIn är att vi ska inte bara hamstra kontakter och skapa värde i skrift eller möjligtvis i video så här. Utan självklart också att vi kan träffa varandra. Få liksom verkligen se vad är det för värde. Och ha en konversation på riktigt då. Som vi sen tar vidare. Och för er som ska vara med på det efteråt här nu om cirka 12 minuter. Ni kikar på länken som ligger i första kommentaren. På det här eventet. Första kommentaren på det här eventet så ligger det en länk. Den går till Meatball som är vår samarbetspartner här. Där kan du haka på om du är i sitter framför en dator framförallt också. Glöm inte det. Bra! Då så, jag hoppas att ni är redo och lyssnar ni på det här i efterhand på podden. Så varmt, varmt välkomna. Idag ska vi snacka om just det här med prestation. Någonting som är... Ja, men det där ämnet som konstant är återkommande. Och varför är det det? Jo, därför att vi kommer aldrig sluta jobba med det. Det är någonting som konstant är där och spelar roll i våran vardag. Då. Som ni som har hängt med mig ett tag, ni vet att jag pratar väldigt mycket till småföretagare, startups och entreprenörer. Men det här gäller ju i stort sett alla. För det spelar ingen roll vad det är vi gör på dagarna. Vår prestation kommer alltid att avgöra hur väl utfört ett jobb blir. Hur, vad ska man säga, impact factor på allting vi gör baseras i vår prestation. Och trots att vi lever i en tid där prestationen aldrig har varit mer tillgänglig i form av hur ska jag göra för att öka upp den då. Så går den ju tyvärr neråt. Vi kan googla, vi kan gå på saker och ting. Man kan lyssna på det här till exempel. Det finns hur mycket saker som helst där ute som kan ge oss tips och råd. Hur ska vi göra? Men vi får inte liksom till det på något sätt. Och jag ska försöka kasta in lite enkla tips och råd som har fungerat för mig längs vägen då. Och se om inte det skulle kunna vara någonting som kan få fart på lite saker. För dels så står vi i ett läge nu. Alla som jobbar inom näringslivet, vi vet att nu har vi 2 veckor, kanske lite mer, beroende på bransch och så vidare, där vi faktiskt kan påverka 2022. Det krävs en enorm ansträngning om man ska kanske slå något rekord eller man ska bara helt enkelt få till lite siffror. Det kan finnas massa saker som gör att vi behöver ta ägarskap av våran prestation. Allting vi har hittills idag är ju faktiskt en konsekvens av vår egna prestation. Good and bad. Och det här är någonting som jag vill prata mycket om. Just för att som kampsportare då jag har tränat karate i 29 år nu. Och den här resan till att liksom lära känna sin prestation. Vi pratar ju ofta om det här svarta bältet till exempel och så vidare. Vad betyder det egentligen? Jo, men en stor del av det är att man till slut lär känna sin prestation. Det är den enda skillnaden. För skillnaden mellan det vita bältet och det svarta bältet är att det vita, ja men då är du en nybörjare bland nybörjarna. Det första svarta bältet, då är du en nybörjare bland proffs.
Och det är ju lite så, när du har gjort någonting i sig minimum 5 år. Jag tror att många här kan relatera till det. När du har gjort någonting under en längre period, då är du ganska säker på hur det jobbet ska göras. Alla vi som tog körkort till exempel, vi minns hur det var i början när man liksom, här var det en koppling och här var det en växel och här var det så. Och det var superkrångligt i början. Men sen när vi, efter ett litet tag, då tänkte vi ju inte ens på det. Det vill säga att vi började äga det momentet. Och någonstans är det ju så när det gäller vår egna prestation överlag då så bygger det på exakt samma principer. Att man övar på att lära känna den då. Man övar på att liksom specifikt, vad är det som får igång min prestation? Vad är det som dödar min prestation? Vad är det som får mig att liksom flyga upp ur sängen på morgonen? Vad är det som får mig att bara vilja snosa hela dagen? Om inte du vet det, då är du ju en slav till yttre omständigheter hela tiden. Och det kanske låter väldigt hårt att jag säger det. Men samtidigt är det så här. Titta ut genom fönstret och säg att jag har fel. Att vi har en underprestation, det bygger på 2 saker i min värld. Det ena är att vi är väldigt rädda för att misslyckas. Och det andra är andras åsikter. Och frågan är vilken av dem som rankar högst. Jag tror att skillnaden är hårfin. Men om vi ska börja med liksom andras åsikter då. Jag vet att det där är en jättestor anledning till att vi håller igen där ute. Att vi tänker, vad ska alla andra tycka? Vad ska den tycka? Tänk om jag inte klarar det och så ska de tycka sig och så. Jag minns när jag tävlade som mest inom kampsporten då. En av mina största rädslor när jag åkte till Las Vegas 2009 för att fighta i AKKO International Championships. Det är en av fullkontaktskarate-VM som sker. Eller går av stapeln. Och självklart var jag livrädd för att bli skadad och alla de här grejerna. Det är man. Men jag tror jag var ännu mer rädd. Liksom hade den här tanken. Vad händer om jag förlorar? Vad ska mina elever tycka? Vad ska mamma och pappa tycka? Vad ska mina vänner tycka? Tänker jag en jävla loser när jag kommer hem? Och den rädslan, den gör att vi håller igen på allt som är där ute. Vi håller igen på utveckling som kanske skulle vara bra för oss. För vi är rädda för att misslyckas. Vi är rädda för investeringarna. Vi håller igen för, som sagt, åsikter. Vi håller igen för att jag vill inte se om jag misslyckas. Vad gör jag då? Etc. Jag tar inte kontakt med de där kunderna. Jag tar inte kontakt med de där partners. Jag lämnar kanske inte vissa samarbeten som kannibaliserar på våran framgång, etc, etc. Just för att vi har en rädsla inombords. Men någonstans är det så här, att det kollektiva problemet vi har där ute, det är att rädslan att förlora är oftast större än viljan att vinna. Och jag hoppas att idag kan vi börja påbörja ett arbete för att vända på den steken då. För det finns 3 saker som vi kan göra lite kort och enkelt för att börja tackla de här rädslorna då. För att börja ta ägarskap av din prestation. Nummer 1 så vill jag att du ställer dig själv frågan, bara rakt upp och ner nu. Vad är det som du är så jäkla rädd för? Vad är det du är rädd för? Det sitter säkert någon och jag är inte rädd för någonting. Det är du visst det. Vi är alla det. Spelar ingen roll hur tuffa vi är. Vi har alltid någon rädsla inom oss. Så jag vill att du skriver ner den, face it. För någonstans är du så här, vad är det värsta som kan hända? Ja, det är nästa steg då. Men vad är det som håller dig tillbaka? Om du inte börjar identifiera det, då kommer du aldrig kunna ta dig förbi de bitarna. Så nummer 1, vad är det du är rädd för? Vad är det som håller dig tillbaka? Och titta på dig själv nu. Jag vill inte att du skriver ner, men det är på grund av den och den. Skitsnack. Om andra människor har sån makt över din prestation, då måste vi titta närmare på det. Då är det en självförtroendefråga. Det kan man, allt det här jag pratar om nu, det kan man absolut övervinna. Men en av de sakerna som vi måste börja göra då för att vända på steken och börja bygga den här självkänslan och ta kontroll över våran prestation då. Nummer 1, det är att börja vara ärlig inför problemet. Vad är det som håller mig tillbaka egentligen? Varför låter jag det påverka mig så mycket?
Vi måste sluta ge makten över våran liksom mentala hälsa, vilket det egentligen är också, till allt annat runt omkring och allt och alla runt omkring. Vi måste börja äga den. Och det är lätt för mig att stå här och säga, men folk vet inte hur otroligt mycket jag har fått jobba på den biten de senaste åren. Det har varit oerhört utmanande då. Och många nätter har man legat där livrädd, funderat på hur ska jag betala räkningar, hur ska jag göra det, hur ska jag göra det. Och till slut så när jag började släppa på de här sakerna och började gå mot, liksom låta min drivkraft vara kompassen istället för rädslan. Och då började jag till och med fatta rätt beslut. Jag började säga nej till återigen sådana där saker som egentligen bara är tillfälligt rätt då. Men inte långsiktigt. Jag började göra rätt saker, ta rätt beslut, göra rätt, ta rätt val då. Och jag började ta ägarskap på vad är det jag gör varje dag. För att vända på det här då så krävs det ett par stycken saker. Men framförallt så är det så här, det finns ingen quick fix. Nummer ett, och det är en av de sakerna som jag passionerat är där ute och verkligen pratar. Jag kommer aldrig sluta prata om det här, för vi måste förstå att det finns ingen quick fix för att äga din prestation. Det finns ingen quick fix för det. Och då pratar jag om i själen då. Utan att börja ta ägarskap av en prestation, av sin egna prestation, det är att jag accepterar att jag behöver göra saker och ting under en längre period för att göra den här successiva förflyttningen då. Varför tror ni det finns flera bälten i karate? Färger på bälten. Det bygger på samma principer. Så någonstans handlar det så här. Okej, nummer ett. Vad är det du ska börja prioritera just nu? Vad är det du måste börja prioritera just nu? Och så börjar vi titta på det utifrån och så här. Okej, små steg då. Största felet folk gör om drygt tre veckor. När de sitter där med sina nya träningsskor. Nya gymkort. Och förmodligen köpt 10-20 timmar av en PT och ditten och datten. Största problemet är att vi tror att det är alla de grejerna som kommer att fixa saken. Men 3 veckor senare så står vi där. Ah, kattens hundkoja brann ner. Nej, det blåser ute. Nej, det är så. Och alla vet vad jag pratar om. Jag har ett gym här på Convendum. Det är helt knökfullt första veckorna i januari. Och det är lika komiskt varje gång, för 4:e veckan så är det inte ens en tiondel kvar. Men ska du börja med det? Du börjar du nu. Det är det som är hela grejen. Vi måste sluta skjuta på saker och ting och vi måste börja ta fart när det kommer till våran prestation. Prestation kräver attention. Prestation kräver att du sitter i det, att du är i det hela tiden. Men acceptera att du behöver göra ett små steg. Du kommer inte gå från vitt till svart bälte bara för att du gjorde det i 2 veckor och det var skoj. Det kanske tar dig 3 år att komma dit du egentligen vill när du tänker på det nu. Men då måste du börja och det är små steg. Vi måste lära oss. Små steg är nummer 1. Nummer 2. Vi måste börja vinna lite varje dag. Lite varje dag. Och att vinna, det kan betyda olika saker. Att vinna kan vara att jag postar det där inlägget på sociala medier. Att vinna kan vara att jag kontaktar de där kunderna då. Att vinna kan vara att jag säger till mig själv. Fan, idag är jag grym. Jag är bäst idag. För vem ska säga det till dig om inte du själv? Och jag vet att det finns de där ute som säger, men man ska inte tro att man är någonting. Jo, det ska du tro. Jag är så trött på den här. Åh, nej, men du ska inte. Aldrig. Jag kommer, mina barn, jag har gett mig fan på en sak. De ska ha så bra. Jag tror att det absolut finaste vi kan ge våra barn, det är stark självkänsla och ett starkt självförtroende. Allt utöver det är bonus. För med de 2 sakerna så kan de erövra världen. Och det var det som någonstans hände. När vi blir vuxna så hamnar vi i något jäkla fack. Och vi ska liksom ställa oss i ledet. Nej, säger jag. Ta för dig. Äg. Sträck på dig lite. Bara nu när du lyssnar på det här. Testa och kuta ryggen lite. Och testa och ställ dig upp. Och verkligen sträck på dig. Och se vad som händer med luften, med känslan bara rakt upp och ner.
Tror ni inte jag har haft min beskärda del av åsikter, hatare, ditten och datten? So what? Vill ni veta en sak? Oavsett hur mycket jag försökte göra dem till gå dem till mötes, så har de aldrig betalt mina räkningar. Intressant, va? Och det är förmodligen samma för dig. Så alla de här åsikterna vi är rädda för, alla de här människorna som kan tycka, alla tyckare, bara släng dem rätt ner i papperskorgen och säg, ja ja, kul för dig, vi syns. Du kan få söka ett jobb här en vacker dag. Åsiktsmaffian har alltid något att säga, av den enkla anledningen att en åsikt är gratis. Det är bara så. När vi lär oss att vinna lite varje dag, mina vänner. Varje dag. Okej, jag gör en liten sak. Du behöver inte göra, precis som med träning. Du ska inte gå ut och springa ett maraton det första du gör. Du kanske bara ska börja med att gå ut och gå de första veckorna. För det som kommer att skapa en långsiktig prestation, en långsiktigt ägarskap av din prestation, det är också att du accepterar att det handlar om att du måste bygga en vana. Du måste bygga en vana av att du ska vinna varje dag. Till slut så kan du inte fortsätta utan att du rör dig framåt hela tiden. Utan att du gör vissa saker. När du går och tränar utan att du behöver tvinga dig. Det är då du vet att du har satt en ny vana. En ny rutin. Eller så är det faktiskt så att du kommer aldrig känna den känslan. Men din disciplin är så bra. Den är så tydlig mot dig själv. Så du vet att jag måste göra de här grejerna. Jag fightades på elitnivå i ett antal år och en sak jag hatar än idag det är att jogga. Det är liksom konditionsträning, det här ut och springa. Jag tittar hellre på färg som torkar. Det är fruktansvärt tråkigt. Men jag var tvungen att hitta en strategi i det. Och det är det jag vill att du ska också göra. Min strategi med kondition, ja, bryt ner den istället. Istället för att jag går ut och ska springa en mil, vilket jag hinner ju dö av tristess. Och det spelar ingen roll hur mycket musik och böcker och det. Jag tycker bara inte om det. Ja, då bryter jag ner det istället. Så jag kör 2,5. Jag kör 4,5. Jag kör så mycket jag har lust med den dagen. Men jag gör det. Där är skillnaden. Och jag gör det kontinuerligt. Vecka efter vecka efter vecka. Där är skillnaden. Och det är det jag vill att du ska ta med dig härifrån idag. Att om du bestämmer dig för att börja ta ägarskap av din prestation. Ja, men då är det små steg varje vecka som krävs. Små beslut varje dag som krävs under en längre period. Testa att göra det idag. Testa att göra det imorgon. Testa att göra det i 90 dagar. 120 dagar. Någon säger om det tar 3 månader. Okej, om det är så. Gör det i 6 månader då. Sätt ribban där. För om du bestämmer dig för 3 månader blir det 1 månad. Jag hoppas verkligen att om det är någonting som kommer att få, som jag önskar att den här världen fick, så var det modet att våga ta tag i de här grejerna. För vi hade haft ett helt annat samhälle. Vi hade inte tagit jobben som får oss att må dåligt på måndag morgon och gå till. Vi hade inte tagit skit av andra människor. Vi hade gått ut där och erövrat. Vi hade gjort det vi älskar att göra. Och nej, det är ingen kumbaya-snack. Det är på allvar. Jag vägrar att tro att vi är begränsade i våra liv. Jag vägrar att tro det. Folk får tycka vad de vill. Men återigen, de har aldrig ställt sig i kö för att betala mina räkningar. Så why do I care? Så länge jag vet och tror och är övertygad om att sätter jag min själ och min ambition till saker och ting. Jag kan göra vad som helst. Det är precis det vi måste lära oss. Någonstans när vi blir vuxna så dör våran prestation, våran tro på oss själva. Barn är fantastiskt. Härligt, så här gott naiva då. På ett härligt sätt. Jag kommer göra allt jag kan för att skydda den. Så att jag vill att du gör detta idag. Skriv ner, vad är det du ska jobba med? Hur ska du få ta, liksom, vad är de små stegen som du behöver göra? Och så börjar du sakta men säkert ta ägarskap av det här. Och när det kommer till rädslan för att misslyckas, vet du vad? Det finns en sak som är mycket, mycket värre än att misslyckas. Det är att vända sig om och ångra sig att man inte gjorde det. Vad som inom karaten då, vi pratar ofta om det här. Det är helt okej att förlora en fight. Det är helt okej.
Om du går in i ringen och du ger precis allt. No regrets. Du vet att du hade förberett dig superbra. Du vet att du hade gjort allting rätt. Och du skulle, och det skulle bli en förlust. Vet du vad? Du kan leva med den. Men det är en helt annan sak. När vi vet. Jag skippade ju att gå ut och springa. Jag gick inte mina sparringronder. Det är där vi börjar ångra oss. Att misslyckas i sig, det är en del av processen. Vill du börja äga din prestation, förstå att du måste misslyckas för att ta dig dit. Vem har inbillat dig att det är fel att misslyckas? Herregud, det är bättre att be om ursäkt än att be om lov. Vi måste sluta med de här jantebeteendena där ute. Ta tag i det. Fega inte. Se dig själv i spegeln och inse vilken fighter du är. Alla har en inre fighter och du kan väcka den. Och jag bryr mig inte vad du, om jag har varit med om det eller jag har varit med det. Tro mig, alla har vi våra kors att bära då. Det är ingen ursäkt. Så ta tag i de här bitarna. Små steg, börja vinna lite. Sätt upp ett mål, 120 dagar. Inte 90 dagar, 120 dagar eller ett halvår till och med. Och så börjar du nu. När vi är klara här, börja nu. Säg inte om jag ska bara gå och dricka en kaffe först. Då har du redan där förlorat. Säg inte om jag ska bara, nej, börja nu. Börja nu och skriv ner. Börja nu och bestäm dig. Var inte en av dem som liksom tror att det är något magiskt som ska hända den 31 december. Vad är det där ens? Det börjar nu. Och det är helt upp till dig att ta ägarskap av det. Jag hoppas att det här gav lite insikt, lite tankar. Är ni med förresten? Herregud, jag bara går igång så jag är helt svettig här på andra sidan. Jag hoppas att det här gav någonting för dig, mina vänner. Jag hoppas fan med att du återigen väck den här fighten inom dig. Och se till att göra det absolut bästa. Nu har vi 2,5 drygt vecka kvar av den här månaden. Se till att kriga, se till att fightas. Se till att göra det du vet att du kan göra. För att säkerställa att du äger din prestation. För vet du vad? Jag vet att du har inte ens skrapat på ytan av din kapacitet. Men det spelar ingen roll om jag vet det. Det är dags att du tar reda på dig själv. Be limitless, dare to be great.